Nu är vi beredda. Ja, nu ska vi reagera på Elecktra med Banne Maj. Ja, banne dig det är. Nej, du. Ooh. Dansa i ån. Fy fan, det borde ha påverkats. Nej, jag tror inte skulle passa mig. Ja, det är så tjockt. Nu tar vi dem plats. Som drottning Victoria. Banne Maj, vad vet du vad det betyder? Banne Maj. Ja, Banne Maj. Ja. Ja. Ett gammalt ordspråk. Nej, inte jag så. Det är någon parodi. Det är fast. Eller blåser det. Nej. Ja, som märker sig, han vrider också på ratten. Nej! Tyst nu! Och Jocke med ratten också. Nej! Är det fina kläder? Säkert glitter. Grönt och rosa. Ja, till och med deras flugor på herrarna är för glitter. Ja. Banne Maj! Banne Maj! Nu måste vi unna oss. Ja, unna oss, Max. Nej! Nej, nej, nej! Jaha. Synd att sitta ju. Vi ska absolut inte göra någon parodi av det här. Ja. Herregud, jag hade tänkt på att jag skulle säga Banne Maj för mycket. Nej. Banne Maj för mycket Banne Maj. Ja, det är liksom... Nej! Du var för mycket avsnitt. Okej, det är en hållning på ett sätt. Fy fan, jag kan säga direkt. Hon var glädjös. Glitter-glädjös. Deluxe. Var perfekt. Hon var glamour. Ja. Måste säga. Ja. Ja. Jag tyckte att hon var väldigt häftig klädstil. Eller Banne Maj fan att hon gjorde. Ja. Väldigt bra låt. Men det var lite väl mycket Banne Maj. Eller... Ja, Banne Maj. Men i alla fall en riktigt bra låt, väldigt Banne Maj. Väldigt underhållande och så där. Wow, häftigt. Inte häftigt Banne Maj.